allesammans och välkomna till en ny vlogg. Idag så är Fredrik äntligen hemma. Vi har precis kommit hemflugna ifrån påskfirande. Och idag så är det relativt fint väder ute. Så jag och Fredrik ska ut idag i trädgården, plocka pinnar, kratta saker, fixa, jag ska rensa en rabatt jag vill att rensa, ska plantera lite mer blommor, you name it, vi ska göra det idag. Och jag tänkte att ni kunde följa med, men Fredrik har inte gått upp än. Jag har varit uppe lite stund, jag har ätit frukost, jag satt upp mitt hår lite så att det inte är över vägen och lite så. Och nu ska jag gå och göra min lilla huvudrutin. Ska jag se här. Kolla här. Där står en liten bebis som står och väntar på att du ska öppna dörren. Ja, lissen. Vad sitter du där för? Jag sitter så nära dörren igår utan att vara innanför dörren. Hej, sitter du här? Åh, hej. Hur är det kom? Ja, kolla här. Han har vaknat. Ja, nu vill komma in till huset. Så nu tänkte jag i alla fall att jag ska göra en liten hudvårdsrutin. Jag ska preppa huden rejält för att det ska ju som sagt ut. Och vi ska vara ute hela dagen. Det beror på hur vädret är. Det ska kanske regna och så sen. Men oavsett så ska vi i alla fall ut. Jag börjar med att rengöra mitt ansikte. Och jag tänker att vi passar på att introducera dagens sponsor. Det är nämligen Acacia. Den här videon är i betalt reklamsamarbetet tillsammans med det svenska hudvårdsmärket Acacia. Och för er som har varit med här sedan tidernas begynnelse, jag stötte på Acacia för första gången. Alltså det är så länge sedan, jag tror att det är 7 år sedan, på ett av mina första DC Beauty Expon. Och det var, alltså vad ska man säga ens, jag vet inte ens vad jag vill berätta med den historien. Men jag har älskat Acacia sedan den dagen. Men jag tänkte att jag skulle prata om några av deras produkter idag, framförallt så har de en nyhet. Just you wait. Hur som helst så ska vi börja med bara med att rengöra ansiktet. Och under tiden som jag rengör ansiktet, det här är deras clean cleanser. Som är en så här väldigt rinnig, mjölkig rengöring som är väldigt trevlig. Speciellt om ni ska tvätta ansiktet på morgnarna också. Egentligen så brukar inte jag tvätta mitt ansikte jättemycket på morgonen eftersom jag är så torr. Men ibland så känner jag bara, jag känner mig skitig. Och det gör jag idag. Så idag tvättar jag ordentligt. Jag har en rabattkod på Acacia om ni blir sugen på någonting. Det säljs ju på Lyko. Och det är 20% på hela märket. Jag klipper in rabattkoden här nedanför. Allting står ju under videon. Samt att jag har såklart lagt länkar till allting. Men Acacia är alltså ett svenskt märke med så hög kvalitet på produkter. Alltså jag kan inte förklara med ord hur hög kvalitet det är. Skaparen av märket är med i hela processen. Deras recovery mask är världens bästa mask när vi pratar om rodnad, irritation, överexfoliering. Du har varit ute i skidbacken, ute i skogen, ute i någonting, vet, så man känner sig så här bitigt. Man behöver någonting som verkligen bara lugnar huden. It is the best. Låt mig skölja av. Okej, jag känner mig så ren och fin såklart. Och torr, för jag har torkat av mig. Sen ska vi köra ett serum. Och det här är deras nya vitamin C-serum. Det här är alltså Acacia, och de heter ju fulla namnet Acacia Skincare. Deras Bright C Superserum. Och den har 15%. Nej, vad mycket. Jag har aldrig reflekterat över det, wow. 15% vitamin C. Och det är då ferulic acid. Och först så måste jag bara berätta en liten historia om vitamin C. Vitamin C är inte en ingrediens som jag traditionellt älskar. Vitamin C har en tendens att irritera min hud. Med det sagt så finns det några vitamin C-produkter på marknaden som ni vet att jag tycker mycket om, och vi har pratat om dem. Men de här, alla vitamin C-produkter, framförallt i den här typen av koncentrat. Jag kan använda typ vitamin C-produkter typ i krämer och så ganska bra och få fina resultat. Men i det här, ni vet, mer koncentrerade, potenta liksom serumvarianten, så är det väldigt få som jag tycker om. Med det sagt, jag har använt den här sedan långt nu innan den finns till försäljning. Och jag älskar den här. Och jag kan säga det med handen på hjärtat, Acacia hade inte, alltså de sa det, om du inte gillar den, that's fine, use something else. Eller liksom prata om något annat, men jag måste verkligen prata om vitamin C-serumet. Och det här har funkat så himla bra. Det är ju alltså ett vitamin C-serum. Och det är ju, för er som inte vet det, så bara se vad jag gör, ett antioxidant-serum. Och vitamin C hjälper bland annat på hudpigmenteringar, jämnar ut hudtonen, men också jobbar med typ lysten och spänsten i huden. Och jag brukar droppa några droppar, jag rör aldrig pipetten med mot ansiktet, utan jag droppar över eller i handen. Den här är ganska tunn och den sjunker in väldigt, väldigt bra. Det här är en så trevlig vitamin C-produkt.
Alltså jag gillar bara vitamin C-produkter, vilket jag tror inte att jag har någonsin gillat. Alltså du vet verkligen genuint vart så här, jag älskar ett vitamin C-serum under 1000 spänn. Alltså jag tror inte att jag någonsin har rekommenderat det. Och det är helt enkelt för att vitamin C är inte för min hud kanske, men det finns en del vitamin C-produkter, bland annat den här som man får så sjukt fina resultat av. Jag älskar den här känns på huden, den är också jättefin under smink. Vitamin C boostar också solskydd. Alltså man får en bättre effekt av ett solskydd om man har vitamin C under, vilket är ett bra tips. Absolut älskar, jag tycker definitivt att ni ska gå in och kika på Lykos hemsida om ni är sugna på ett bra vitamin C-serum. För det här är högkvalitativa produkter till ett väldigt bra pris tycker jag. Så kika in på det, jag lägger den under. Nu är vi klart hudvårdsrutinen. När jag har applicerat vitamin C-serumet så tar jag också deras hyaluronic acid serum. Jag har låtit vitamin C sjunka in lite, men jag känner också att jag behöver ett litet fuktserum. Det här är deras hyaluronic super serum. Och det här, om inte jag missminner mig, jag kommer ihåg när den här lanserades för några år sedan. Då var den också med på ett expo. Och jag tror att den har, don't quote me, men jag tror att den har 8 stycken olika typer av hyaluronic acid. Och hyaluronic acid är alltså en sockermolekyl som har, liksom suger åt vatten i huden och lagrar vatten helt enkelt, som gör att man ser mer då återfuktad, plumpad och så vidare ut. Och den är, den är så härlig. Så härlig. En av de bästa hyaluronic acid serumen på marknaden. Den har också andra saker i sig. Lite vitamin C, lite vitamin E. Men det är det här med, du vet, att det ska jämna ut hudstrukturen, lysten och så. Sen den har också B3. Det är en sammansättning av mikro, makro och tvärbunden hyaluronsyra. Men om jag ska vara helt ärlig, det ser inte mig så mycket mer än att det är olika olika storlekar på hyaluronet. Så att det verkligen ger en maximal effekt. Supertrevligt. Det här var ju då recovery masken som jag säkerligen kommer att använda kväll som jag pratade om. Men det här är då deras 24 timmars repair cream. Varför den heter 24 timmars är för att du kan använda den både kväll och dag. Det är liksom inte en dag eller nattkräm. Men det här är en så härlig rik kräm som inte är för tung. Går jättefint under smink. Men också jättefint som idag när jag inte ska ha direkt något smink liksom. Och jag lägger först nu, bara för att vi ska gå ut nu i liksom vind och blåst och sådär. Det kanske till och med regnar lite, så lägger jag ett ganska tjockt lager. Och låter det sjunka in så att jag får maximal fukt. Den här är jättetrevlig. Rik men inte för fet, sjunker in fint, passar bra för de flesta hudtyper. Väldigt, väldigt basic kräm på det sättet att den verkligen funkar bra across the board. Men det är inte en basic kräm i form av, du vet, det kommer inte funka bra. Utan det är en super trevlig kräm. Och den är verkligen som sagt en superprodukt. Du kan använda både dag och natt. Jag vet att jag ser lite galen ut, jag har masserat in lite grann. Men det sjunker in alldeles, så det går mycket snabbare än vad man tror. Och under tiden så gör jag deras energizing eye cream. Och det är egentligen för att jag ser, jag tänkte svära där, men jag ser 30 ut idag. Kan vi säga så. Jag tar lite mellan fingrarna och lägger precis under ögat. Jag låter också det här sjunka in. Jag lägger det mer här nere på benet under ögat. Och sen lägger jag lite här precis i mitt ögonbryn. Och förhoppningsvis kommer den här få mig att se lite piggare ut. För den här heter Energizing Eye Cream. Och den har typ lite, jag vet inte om jag skulle säga direkt, vad heter det? Alltså jag vet inte om jag skulle säga att den har en ljusare, alltså att man får, alltså det har inte ljusreflekterade korn eller så, utan det är bara en kräm som är genomskinlig. Men den har vitamin C, vitamin E, hyaluronsyra, bakuchiol, gurkmeja och peptider som ger ökad elasticitet, en jämnare hudstruktur samt en uppstramande effekt. Men det som jag verkligen tycker att jag märker varje dag är att jag ser mycket piggare ut när jag använder den. Jag är 50-50 på ögonkräm. Jag gillar ögonkräm framförallt för att sminket lägger sig finare. Men jag gillar också ögonkräm de här dagarna när jag inte har smink. För att, vad ska man säga, för att jag ser helt enkelt lite piggare ut. Och det är min hudrutin med Acacia så här på morgonen. Jag kommer prata mer om kvällsrutinen senare i vloggen såklart. Men jag låter det här sjunka in lite grann. Sen tar jag på mig ett rikligt lager solskydd. Sen ska vi ge oss ut. Så medan det här sjunker in hörni, glöm inte bort att gå in och kika på Acacia. Det finns alltså på Lyko och du kan få 20% rabatt tillsammans med min rabattkod. Jag skriver den här i bild och jag skriver den också under i beskrivningen. Där har jag också länkat alla produkter som jag pratar om. Nu så sticker vi ut. Upp och hoppa mina latmaskar. Åh, har du fått en ny boll? Vem har du fått den av? Har du gett honom en ny boll, Husse? Nej. Har du hittat den, Alice? Ah, kanske här! Jag frågade Fredrik vad planen var ute nu när du har ätit. Vill du berätta? Jag tänker att vi tar de stora grenarna och plockar upp dem. Sen tar vi den manuella gräsklipparen. Och så kör. Alltså den som du går med? Ja. Okej. För den hackar ju sönder alla
mindre grenar och plocka upp alla löv. Och då samlas ju det i den här stora uppsamlande bak. Täcken liksom. Och då tömmer vi ju den direkt i soptunnan. Okay. Och istället för att tömma det först i skottkärran och köra bort den, så tar vi tunnan hit. Ja, okej. Okay. Tunnan som de kommer att hämta alltså. Ja, jag vet inte om alla har alla soluppämpning. Det tror jag inte. Men vi har i alla fall en sån, vi har liksom två tunnor. En som är hushållssoporna och den sorterar vi ju i. Mm. Alltså matrester och vanligt skräp. Och sen har vi en tunna som är trädgårdsavfall, ja, precis. Mm. Mm, som töms varannan vecka, va? Ja, men har inte börjat än. Nej. Jag tror att det börjar i slutet av april eller något. Ja. Mm, okej, okay, så stora pinnar ska vi plocka upp först då. Jag tänkte den där rabatten där jordgubbarna är i. Det är alltså precis utanför våran grind. Där, det skulle jag vilja rensa, så att det inte blir så förra året, att då hann det hinna börja växa så mycket så det gick inte att rensa. Nej. Men frågan är ju, jag vet ju hur jordgubbsplantor ser ut. Mm. Men det är ju bara att börja gräva lite grann med, vi har ju sån här träspade. Jo, men nej, men jag menar bara, jag vet ju hur jordgubbar, men det var ju också blommor och sånt där, jag vet ju inte vilka, vad som är ogräs och som inte är det. Men jag får väl bara ta bort allting som jag vet är ogräs, eller? Ja. Jag vet inte, jag tror ogräs. Okej. Okay. Jag har fått av min syster, du vet, de har ju en, vad kallar man det? Microgreens företag, min syster, som heter Hjärtblad. De finns i västkusten för er som undrar. Och då fick vi röd pak choi, rucola, morot ville Fredrik ha. Och, nej inte den, krispsallad. Och de ska vi publicera, tänkte jag säga, plantera sen, men... Här fick jag också. Ja, det här är sånt de gör då, för er som inte vet. Det är väldigt rädd, Lisa. Mm, det är jätteäckligt tycker jag, men... Jag älskar det. Eller, allt de gör är inte äckligt såklart, men jag tycker just den där tycker inte jag om. Men i alla fall, och här har jag fått en blandfrö med massa blommor som jag ska plantera ett hörn. Det ska jag göra också, men det gör jag lite senare idag. Mm, så är det. Det här fick jag förut utav Fredrik i förstadspresent. Här i är en massa... Vad heter det? Vad heter blomman? Fredrik, ja? Vad heter blommorna? Dahlia. Dahlior. Så ser de ut. Så, ja, de vet väl vad en dahlia är. Nej, det vet inte. Jag vet, men jag visste inte. Jag har fått massa såna här lökar. Mm. Kolla, jag har fått en. Kan ni avgöra om det här är en kanin eller en hare eller en ekorre eller en jordekorre? Kolla svansen. Nej, vi ser inte svansen. Då vinner Fredrik med kanin. Jättegull i alla fall. Och så lite ljusbaka. Och här var det också lite fler såna här blomfrön. Som är då framförallt till för att hjälpa... Ja, då ska jag kanske också plantera. Jag får se. Okej, här ute då hörni så står ju blommorna då. Jag har köpt några fler sen jag vloggade förra gången. Annars är det de som är kvar från förra gången. De ska plantera i. Vad gör du då Fredrik? Jag ska lägga ut den här soffan på matris. Ja, vi behöver... Jag köpte ju då... Åh, ni har inte sett det tror jag. Bara min Instagram som har sett det. Men jag har då köpt en fåtölj här istället. Alltså kökssoffan blev ju inte bra där vi tänkte från början. Och sen har den stått här. Och det har funkat bra, men vi använder den inte till någonting. Det blir bara att ställa och ställa saker på. Och jag köpte den här fåtöljen. På Loppis. Sist då. Och gillade den bättre. Vad tycker du, älskling? Den är fin. Och jag köpte också den här sidobordet på Loppis. Jag gillar att sidobordet kostade mer än stolen. Älskling. Nu är jag ute. Och nu ska jag börja med att gå och hämta mina gamla krukor här borta och tömma dem som har stått sedan förra gången det var blomstrigt i trädgården. Och min pappa skrev precis och sa, TG Tommy Gräs skrev precis och sa att han är på väg med min extra moder i livet. Nu ska vi se, här har jag ju då lite, ett söndrigt askfat som har varit sönder där 100 miljoner år. Och så har jag en kruka där och en kruka där. Jag ska börja med att ta bort allting på hela den här, borsta trappen och lite. Och här kommer Fredrik! Super! Jag gillar att jag har AirPodsen bara för att jag inte ska bli kall om öronen. Hittade du några handskar till mig? Thank you, sir. Varsågod. Fredrik letar sekretör och jag vet inte vad vi har lagt vår, men jag hittade... Jag köpte ju den här... Oj, nu hickade jag. Jag köpte ju den här ju. Vad heter det? Julkalendern från Blomsterlandet. Och nu går det ju faktiskt att börja odla lite. Jag vet inte vad jag ska odla riktigt, men jag ställde ut den här i alla fall för att jag ska plantera de här oavsett blommorna.
Fredrik hittade sekretören som jag fick i den här i alla fall. Och jag har ju faktiskt den här som jag köpte på loppet för ett tag sedan. Som bara har stått här ute i vinter för att jag inte vet riktigt vad jag ska odla och så. Men det blir nog bra. Jag får, alltså, jag kan inte ta mig, du vet, vatten över huvudet heller när det kommer till odlingen. För att jag jobbar så mycket och är iväg så mycket och så vidare. Så att då kommer inte saker att... Alltså jag kommer inte fullfölja det. Så det är bättre att börja lite. Och jag tror att ute är lättast. För mycket ute när det väl liksom är igång. Sköter sig själv, typ blommor och så. Så det ska jag fixa. Nu ska jag fortsätta där jag var. Att böja sig ner fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Gummorna är ju inte fitt om vi säger så. Herregud. Vad ska du göra? Jag ska gräsklippa. Gräsklippare. Visst har vi inte startat vattnetsystemet där eller? Nej, det har vi inte gjort. Ska du komma någon och göra det eller kan du starta det? Okej, okay. Jag tänkte bara spola av. Helt svettig för att jag böjde mig ner fram och tillbaka och plockade upp saker. Ja. Jag tänkte köra av våran trapp, men då hämtar jag. Ja, men det kan du göra. Den kan jag öppna. Den. Den som är vid dig. Vid där. Ja. Okej, okay, ja, då vill jag det. Nästa projekt, men det tänkte jag faktiskt ta hit. Min vän Emma, hon gillar ju verkligen med trädgård och så, vill jag säga. Det är ju då rosenbuskarna. De är så ojämna och det är så många döda. Jag vill liksom ta bort dem som är döda. Alltså det är långt innan vi flyttar in flera av knölarna, men jag läste på internet att det kan vara svårt att ta bort döda knölar och inte skada dem levande, så jag vet inte. Okej, okay, på framsidan då, här är liksom här är det här, vi har ju hela den här gräsmattan också. Den ser ni typ aldrig, men allt det här är vårat också. Och här är då huset, här går vi in i huset och så. Den där satte Fredrik till förra året. Den har tagit sig jättefint, den där krypande grejen, älskling. Han hör inte mig. Vad sa du? Okej. Okay. I alla fall, den har tagits jättefint. Och här borta då, de har fått skott. Här borta då så planterade vi, här ville vi ha ett hallonland. Och det har vi planterat här. Hallon och björnbär. Men som ni ser så har det blivit, där har det kommit ogräs. Det ska jag plocka bort. Men kolla, hallonen har redan fått lite skott. Jag har typ fyllt den här redan. Madda kom hit. Pappa är också här. Min kompis Emma skulle komma och dricka lite kaffe om en stund. Kunde det behövdes. Nu är det den där då som jag ska ge mig in i, tänkte jag. Men jag vet liksom inte hur jag ska kunna rensa den här. Jag vet inte vad något av det här är, Fredrik. Det här ser jordgubb ut. Jo, det vet jag. Och det är jordgubb överallt. Fast det var ju jättemycket blommor och sånt här i somras. Ja. Kommer du ihåg? Men jag tror de ligger i med lökar. Vad betyder det för mig, menar du? Att allt som du ser som inte är jordgubbar eller som är typ såna här är ogräs. Mm-hmm. Så här ser alltså hallonlandet ut. Fredrik och Emma, min vän då, byggde detta förra året när jag var i Jordanien, tror jag. Så gjorde de det här. Och de har tagit sig fint. Nu har vi satt upp dem lite med lite ny tråd och så, som har blåst runt i höst, så får vi se. Det som jag funderar på nu då är, jag har ju då lite så här, jag vill bara plantera massa vildblommor, eller vad man ska säga, som får sköta sin egen, inte i en renodlad rabatt. Och det funderar jag på om jag ska ha här. Ja, oh, här är hundbajs. Yes! Därför växer det så bra. Det är väl det. Jag har bara hörlurarna på huvudet för att det är inget pannband. Hörru, om du tar av när jag hör så hör du dig när jag spelar. Nej. Det gör du väl, det är massor av fåglar här. Nej, lägg av. Och det är de man ska ha när man är ute i naturen så här. Naturen. Och vad menar du det här är då? Någon jävla bakgård på någon jävla... Jag tycker faktiskt att du är väldigt negativ. Det här var det enda jag sa till Fredrik när vi skulle köpa hus. Jag tänker inte ligga på alla fyra och fixa i någon jävla rabatt. Hej Emma! Jag sa det när jag köpte hus. Jag ska inte ligga på alla fyra och reva ogräs. Men vad är man i för värld då när man inte tror det när man har hus? Åh, du. Emma är på besök. Hej Emma! Hon har fått en kopp kaffe. Jag ska plantera i de här och så ska vi prata skit om folk så ni får inte vara med i diskussionen. Mute! De här blommorna ska jag plantera i de här och ställa på trappen, tänkte jag. Vad tror du om det, Emma? Det tror jag blir jättebra.
Det tror jag också. Det hade du förra året med. Men de här är matchande i år. Jag får extrem flashback. Ja, då satt du inte på den här platsen tänkte jag säga nästa. Jag var på en annan plats. Ja, då så. Ja, vi var ute då ja. Mm. Här Emma kränger jord som aldrig förr. Jag sa till Emma, men du kan sitta och dricka kaffe. Jajamän. Två minuter sedan hon bara, vi kan göra så här. Nu har hon hackat sönder lökar. Hon har hållit på så här. Så de, alltså jag har inte obviously planterat den här. Jag bara satt dem på plats. Så sitter de ut, Emma håller på med den stora. Och så blir det lite sån här frisör kvar. Det är ganska krisp ute. Det är inte direkt kallt, men det är liksom krispt. Nu ska jag dricka lite vatten. Emma gick och tvätta händerna. Och så ska vi se vad nästa sak är. Jag ska hänga med mig lite grann till innan hon åker hem. Så ska jag fortsätta ute sen. Vi har bestämt dock, jag vet att ni fick vara med förut, att det här då, så här, den där lilla trädgården som vi pratade om då, är ju den här som är liksom utanför själva grinden. Och bestämde mig för att vi ska vänta bara lite till och se, för att vi ska nog, Emma då ville nog ha lite jordgubbsplantor och så. För det finns jättemycket fina jordgubbsplantor där, så jag tror att vi kommer ta ut det vi vill ha, och sen så bara river vi upp där. Titta, det är så skönt att ha plantintresserade vänner, man bara står här och tittar på. Nu har hon då de här som jag fick ut av Fredrik, födelsedagspresent, och daljorna har hon planterat i påsen nu. Ja. Vad fint det blir, Emma. Ja, visst blir det. Bra jobbat. Men den här nu har tagit sig fint igen nu. Ja. Ett tag så, åh, myror på min blomma, låt dem vara. Varför är de så klibbiga? Vilka, myrorna? Nej, blommorna. Nej, men de, inte vet jag. Kommer. Är det nya blad? Ja, det är det nog. Nej, men du, det här är skadedjur. Nej, jo. Vad gör jag åt det? Nej, de har... Nej! Vad ska jag göra? Det måste jag göra något åt. Det här är min favoritblomma. Jag måste gå och göra något. Ja, nu vet inte jag riktigt vad det är för... Det är kanske därför han har mått lite dåligt nu då? Det är det ju. Såklart, och nu blandade vi grönsåpa och vatten. För vi skulle kolla om man skulle ha lite tere i också tydligen. Men det ska vi tydligen skrapa löss. Oj, blomma, min favoritblomma. Och det här kan de väl överleva? Ja. När jag köpte den här skulle du få höra då, så här. Då var den lösa grisen. Fast då andra. Emma köpte då den här. Vad sa du? Grönsåpa, inte teröd. Nej, nu ska jag åka och köpa teröd. Jag hämtar dina paket samtidigt. Behöver inte teröd. Nej, vi tar det sen. Det går bra. Tack snälla. Emma torkar bort lösen nu. Den här köpte då Emma, var huvudansvarig för inköpandet av blommorna. Den här fick jag när jag fyllde 30. Och den har blivit så stor och fin, trots att vi har behövt ta bort två stora kluster med blad. Usch, hur äckligt, vill ni se dem? Små äckliga liven. Där. Stackars. Så nu har vi på med den här, men de små blommorna verkar klarat sig. Däremot så, jag tror att det är den där som har tagit in den som jag köpt borta på Blomsterlandet. Den där borta, som jag köpte i några vloggar sedan. Så uppmaning till alla nu då, håll era nyköpta blommor i karantän. Två veckor. Jag har lärt mig det. Fredrik är här och klipper gräset. Och samlar upp då alla små grejer i gräset. Han håller på för fullt. Han har fint det blir. Rensat ogläset där. Och här är då. Så här blev trappen. Vad tror ni? De här ska jag bära bort då. Okej, nu är klockan är redan 1:30. Alltså vi har läggat i sen vi gick upp, så det är helt svettig och helt skitig. Men jag ska tvätta händerna en extra gång, jag har tvättat händerna. Vi köpte en sån här för första gången, det är en pinsa. Och lite salami. Och en mozzarella, jag har lite vanlig ost också om man vill ha det. Och vitlök vill Fredrik ha på. Så jag ska bara slänga ihop en sån, vi har aldrig ätit en pinsa innan. Jag har en sån här. Mutti pizzasaus. Så det här är alltså en, alltså det är en färdigbakad deg kan man väl säga. Klassiskt italienskt bröd bakat på surdeg. Och så kan man då lägga på saker med den här för att göra en pizza. Så här ser den ut. Det är alltså den där salamin som hade lite hetta i sig. Vitlök, pizzasås och mozzarella. Jag ska plocka in alla sakerna från planteringen så att inte det glöms bort. Medan vi väntar på pinsan. Det skulle ta 7-8 minuter. Den ser fin ut. Den ser fin ut, ja. Tycker du inte? Ja. Nu har vi ätit, det var jättegott. Jag ska gå ut på framsidan och fortsätta där jag höll på. Jag måste gå och titta lite först. Och nu ska vi se. Åh, vad fint det blir här. Oj, då är det ett träd. Den här mackapären. Vad heter det då? Räflan. Och så ska vi se.
vad jag ska göra här i hörnet. Jag ska göra, sätta upp en plan. Kolla, här har Fredrik satt upp en, våra nya, den här köpte vi i höstas eller slutet av sommaren. En ny sån här, vad heter det, jag vet inte vad det heter, blomstergrej. Det blir bra när den där väl tar sig sen igen. Tulpaner har vi där också, se. Helt slut, vi har varit ute hela dagen, klockan är 4 nu. Ja, förutom att vi var inne och fixade blommorna och det då. Jag är trött, Fredrik åkte iväg och handlade. Vi ska grilla ikväll, sa han. Och jag tänkte att vi skulle att jag skulle städa lite här inne medan jag väntar. Och kolla, jag har byggt ihop Lego, har ni sett? Alltså det är så gulligt. Alltså jag köpte Lego till mina syskonbarn i påsk. Då köpte jag det här kittet för jag tyckte det var så fint. Och kolla vad fina de blev. De är jättesöta. Åh, jag är så trött nu. Men jag vill städa, för annars kommer jag inte göra det. Sen när vi ska, innan vi ska, sen ska jag, eller efter kanske, vi får se. Ska jag lägga mig ett bad, tror jag. Åh, nu har jag städat lite. Jag har städat köket och där borta plockat bort. Jag ska gå ut med återvinningen strax. Satt ut lite nya ljus, fyllt på med doftpinnar. Jag satte en liten där i köket, i en sån liten rituals grave. Jag ska sätta er så ni ser vad jag gör. Alltså jag aldrig lär mig. Alltså den här luktar så gott. Det här är rituals Legend of the Dragon. Alltså den luktar så gott. Jag har haft den i både ljus, jag har den i parfym också så. Och det här är då doftpinnarna. Jag ska sätta dem här någonstans. Oj vad stor den var. Jag brukar ha de där små, du vet, från alla adventskalendrar och kit och sånt. Det blir bra. Jag ska sätta den ner i jobbrummet också, tänkte jag. Men det kan jag ta med ner. Jag ska inte gå ner och jobba idag så. Utan imorgon är den stora filmdagen i mitt liv. Åh, det luktar så gott. Det är alltså plommon och cederträ. Jag ska inte sätta i riktigt alla pinnar. Eller fuck it. Fuck it. Då brukar jag alltid doppa dem igång. Och sen snurrar jag upp dem så att det börjar dofta direkt. Alltså, de här doftar så gott. Jag slängde den i köket, jag bytte ut den här i hallen redan sedan innan. Jag har ju alla mina ljus och sånt i det där skåpet. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha allt sånt nu. Ah, där hade jag redan bytt ut den där, det måste någon jag har gjort nyligen. Jag har den där, då ska jag sätta den här ute i korridoren tror jag. Vid, ja. Mot sovrummen. Här har jag i alla fall ingen. Jag sätter den här i hörnet bakom gardinen så doftar den inte så starkt. Jag gillar när det doftar gott men det får inte bli för mycket. Jag vill inte ha någon i sovrummet. Den här är nästan slut. Den här skulle jag kunna byta ut för den här doftar inte längre. Det är lite kvar men den doftar inte längre. Det här är Chicken Urban. Jag har nya såna här. De här brukar jag köpa. De här tycker jag om. Väldigt hög kvalitet på de här doftgrejerna. Om ni kan påminna mig sen för jag kommer glömma bort garanterat. Men jag kan länka dem här innan för jag har nog ingen reklamlänk men de är superbra. Men de där från Rituals är ju chefskiss. Jag undrar vilken jag ska ta till, ska vi se, badrummet. Alltså jag har ju då enorma mängder såna här. Men jag älskar doftljus och sånt. Jag brukar få mycket i present då när jag fyller år och sånt. Nu har jag, det är väldigt länge sedan jag köpte. En ny kan jag säga. De där dragondoften finns också. Den här är från julkalendern tror jag. Men det här är såna här hemdofter. Så här stora är ju... Åh, nu ska vi se. Så här stora är de stora rituals. Det här är... Cotton Blossom heter den här stora. Men det finns också såna här små så. Jag har en Chic och Urban kvar. Det här är Champagne Rose. Den kanske jag ska ta. Jag måste beställa... Alltså, de här håller ju väldigt länge. 3-4 månader kanske. Kanske lite till. Men det här är nog sista stora jag har. Sen har jag ett gäng i den här storleken. Från Rituals. Det här är Smooth Violet. Okej, den här luktade så jävla gott. Champagne Rose heter den här. Jag tror inte jag haft den här innan. Jag tror att jag köpte den sist som en så här. Åh, jag måste testa en ny.
Mm, det luktar så gott. Det blir lite motljus här, men jag har också fixat här inne. Jag har städat här i min bettskena. Jag har också satt in lite nya hyllor och sånt där, så jag kan vara lite mer organized. Pretty va? Kolla vem som kom här med mat. Här har jag kallat. Åh, så gott. Jag vet att det luktar mycket parfym här nu. Jag har bara bytt ut doftpinnarna och då blir det så när man rör dem. Vad vill du berätta för vad vi ska äta? Jag ser paprika, jag ser majs, jag ser paprikor. Jag ser saker. Vad ser vi mer? Vi ser skinka. Mm. Flapstek. Eller kyckling. Ska vi äta allt det? Allt det ska vi äta ikväll. Okej, ska vi äta mat här på tävlingen då? Du vinner. Det är inte säkert. Vad... Ja, du bestämmer sen vad det blir, eller? Ja. Den största belöningen av det här är ju att Fredrik ska grilla sen. Det finns ingenting bättre. Okej, jag ska ta ut den här återvinningen nu. Så här kan vi fan inte ha det. Annars är det rätt städat här. Golven och så skulle behöva dammsugas lite och sådär, men... Det får bli morgondagens problem. Mm, har gott luktar överallt. Det luktar väldigt mycket parfym här kan jag säga. Efter att jag satt alla nya doftpinnar. Men det blir oh. Sådana... Ja, ni... Nu är jag trött, alltså jag hatar att äga hus ibland. Alltså du vet, jag älskar vårt hus, jag är så glad att vi köpte det här. Och jag säger samma sak som jag sa till Fredrik innan vi köpte huset, att jag vill inte äga ett jävla hus. För det är oändligt med, du vet, det är oändligt med klippande av gräs. Och ställen och ställa grejer på. Och jag visste att det skulle bli så här. Och ändå är det så här. Alltså jag har haft en väldigt trevlig dag. Du vet, det är kul att plantera och så. Men du vet att man måste är rumpa. Och så är det med det. Nu börjar jag bli trött. Men det kommer också. Jag tror att Fredrik kommer att köra gräsklipparen en sväng till. Tills batteriet är slut. Vi har en sån här Ryobi grej. Han kanske har hunnit klart förresten. Och sen så kommer han nog in också. Jag tror inte vi ska göra så jättemycket mer idag förutom att typ grilla, laga mat. Jag ska hänga lite tvätt, jag var nere och startade en tvättmaskin förut. Med städgrejer och sen ska jag tvätta nya sänkar så vi kan byta dem imorgon. Det är mitt mål. Ja, då är jag i matkällan och jag köpte lite grejer i Göteborg sist. Med lite ancho chili. Och sen så köpte vi såna här lite... Very hot chicken wing sauce typ. Det ska vi ha idag. Så då ska vi se vilken vi ska ha. Vi ska ha very hot. Den här är very hot. Den tar vi. Nu ska vi se. Vi köpte massa olika typer av chili också. Men ja, det får bli till en annan dag. Okej, koka potatis. Sen ska jag smasha dem här i. Och jag ska blanda ihop det här ramslök och vitlökssmöret. Som jag lägger över så att det blir smashade potatis här. Sen det här då bestämde sig för kyckling. Vi struntar i majsen. Och han kommer att grilla den här också då. Där står han, min man, vid grillen. Är det årets första grill? Det är årets första grill och jag har helt glömt bort det. Oh my goodness. Så gott, Fredrik, jag grill där. Jag har gjort en fetaoströra där. Det är fetaost, crème fraîche, massa örter, salt och peppar. Och sen här i håller nu potatisen och krispar till sig. Den är snart färdig också. Mm, den är mat. Kolla vad gott. Årets första grill, älskling. Nej. Jo. Jag har grillat innan. Nej. Ja. Nej. Jag har gjort det. Du har inte varit hemma. Jag har grillat. Du var hemma sist innan Bali. Ja. Mm. Okej, vad gott. Låt oss äta. Nu har jag och Fredrik ätit och vi har pratat en stund. Nu är det kväll. Det börjar skymma så klockan är inte jättemycket. Klockan är efter 6 någon gång, tror jag. Jag är så himla svettig och äcklig och jag har blod under naglarna. Oj, trots att jag har gjort det. Så nu ska jag starta ett bad i mitt badkar. Eftersom våran pool fortfarande är sönder. Åh, hoppas att de fixar den snart. Och sen ska jag bara lägga med mig en bok i soffan. Det är precis vad jag ska göra. Jag ska spela Candy Crush och lyssna på ljudbok i badet. Det blir life, men nu ska jag... Jag känner mig som en ny människa efter duschen. Alltså I can't stress enough alltså. Känner mig som en ny människa. Jag har legat här i över en timme. Hela jag är skrump eller skrump. Nu är klockan 7:30 typ. Och jag är så himla trött. Alltså ni fattar inte. Det är balsam för själen att vara ute i luften.
hårt för kroppen att hålla på med trädgårdsarbete och ligga där på alla fyra och så vidare. Men nu behöver jag lite hudvård och sen behöver jag ärligt talat lägga mig med en bok och jova, jag har gött. Jag kommer såklart använda Acacia och jag har redan tvättat ansiktet. Jag gjorde det i duschen eller i badet. Jag använde såklart Acacias Clean Cleanser och den är ju himlans trevlig både morgon och kväll kan man ju säga. Men nu ska jag smörja lite. Och som sagt, den här videon är ju betalt reklam som jag vet tillsammans med Acacia och jag har en rabattkod 20% på allting är från Acacia på Livikos hemsida. Rabattkoden står här smack i bild och även under i beskrivningen. Och jag kommer inte använda den nu, men jag ville bara slå ett litet slag för det nya serumet. Nytt vitamin C-serum, alltså jag använder det på morgonen. Jag gillar att använda vitamin C morgontid för att nu ikväll så ska jag milt exfoliera huden. Men alltså, kolla in den här, jag är så imponerad av den här. Kvällsrutinen idag består av lite BHA. Det här är ju en exfolierande produkt. Salicylic acid, salicylsyra på svenska, BHA. Väldigt bra om man har orenheter, tilltäppta porer, vill milt exfoliera så. Topp 3 bästa BHA toner ever. Alltså jag kan bara säga det. Det jag brukar göra är, jag häller ut lite grann i handen. Och jag behöver inte så mycket, för jag vill inte ha på alla delar utav mitt ansikte. Det är framförallt här på, ska jag säga, käken och hakan. Där får jag alla mina, så du vet, ni har haft mens och så vidare. Här, just nu så är min hud väldigt, väldigt liksom ren och fin och inte hormonstirrig och ingenting. För det är precis mitt i cykeln. Jag lägger lite på näsan och lite precis här mellan ögonbrynen. Inte om jag typ har färgat, trådat, vaxat ögonbrynen eller så. Men annars där också. Och vad ska jag göra nu? Jo, jag sköljer av händerna. Och den är supertrevlig som sagt. Ganska mild exfoliering, men den är ändå kraftfull så använder den inte för ofta. Jag tycker om att använda en exfolierande produkt typ 2 gånger i veckan. Det räcker för min torra hudtyp. Den här är så himla bra och den är väldigt snäll. Så I love that for me. Det här är det enda steget, alltid när man använder en aktiv produkt som jag låter sjunka in. Och det finns en bra anledning till det. Jo, det är ju för att om du lägger på någonting nu, då kommer de liksom typ att jobba sig ihop lite. Så om jag låter den här sjunka in så smiter man inte ut den, det blir jämnare, det blir bättre, allt det där. Så låter den torka in en minut och sen kör vi serum. Nu har BHA sjunkit in och då kör jag Hyaluronic Superserum som jag använder även på morgonen. Det är som sagt ett super super härligt fuktserum. Jag låter inte pipetter röra ansiktet, jag orkar bara inte ta i händerna. De är också så jävla torra efter idag så då åker väl allt serum in där. Det här kör jag över hela ansiktet, även precis upp under ögat. Inte hela vägen in i ögat, men liksom här är ögonkrämen kommer vara. Och den pratade jag om på morgonen, 8, om jag inte missminner mig, olika typer utav hyaluronsyror som återfuktar och plumpar och älskar. Sjukt bra hyaluronic acid serum, can't stress enough. Jag kommer köra recovery masken idag för att vi har varit ute hela dagen så min hud känns lite såhär irriterad och du vet såhär, man har svettats, det har varit kallt, det har blåst, jag har varit ute verkligen hela dagen ju. Så jag ska köra recovery masken, men även om inte jag är världens biggest fan av ögonkräm kvällstid så finns det en time and a place, så jag tar lite av den här. Jag vill inte köra recovery masken för långt upp under ögat, så jag lägger den här lite som en skyddande barriär. Och framförallt så är jag också väldigt torr i och runt ögonen idag. Jag tror jag ska köra lite ögondroppar innan jag går och lägger mig också. Så trevlig ögonkräm. Men jag föredrar en dagtid, men ibland är det bara så. Sen kör vi då recovery masken. Det är en ansiktsmask, en lugnande sådan. Den ser ut så här och den, oj, jag spillde lite. Om jag ska vara helt ärlig så doftar den inte jättegott. Alltså ingen utav produkterna är parfymsatta eller så, men luktar liksom inte så jättegott, luktar liksom hudvård om man ska säga, men den försvinner väldigt fort. Färgen är inte heller liksom den snyggaste, men här har man verkligen fokuserat på kvalitet med bra ingredienser, bra produkter och liksom struntat i allt det andra. Med det sagt så tycker jag ju allmänt att hela Acacias typ varumärke är ju ett väldigt snyggt varumärke, men det är liksom inte ett, det är inte ett såhär va, åh nu ska vi gå lite viralt på TikTok-märke med rosa förpackningar och glitterkorn i liksom, utan här snackar vi kvalitetsprodukter. Den jobbar jag in i hela huden och kommer sen ha på den hela natten.
Jobbar alltså med spänsten i huden, lugnar, återbygger huden, stärker huden och ger en jättehärlig spänst. Du vet, så att, du vet när huden börjar tappa liksom lite sin volym, det hjälper den verkligen till. Den har alltså B5, humle, hyaluronsyra, nyponfröolja, A-vitamin, mandelolja, supertrevlig. Så fort jag har irriterad hud smackar vi på den här, eller så kan man använda den på kvällarna bara. Men ni kanske inte använder den riktigt varje kväll, för den har ju ändå ganska mycket, ganska rika ingredienser. Så verkligen när ni känner att ni har utsatt er hud för mycket, eller ska utsätta er hud för mycket, sminka sig när man ska på klubben, you name it, you name it. Men den är så härlig. Så kika in Acacia, finns på Lyko. Här har vi rabattkod, allting står i beskrivningen. Jag har länkat alla produkter där också som jag använt. Om ni undrar någonting så kika in Acacia, ni kommer inte ångra er. Det ligger en bebis här, husse. Var ligger bebisen? Han är jättesöt, han ser ut som en liten haj. Kan han gå ut och kissa? No thanks. Gå ut och kissa, kom igen. Kom igen. En kisspaus. Oj, du ser så trött ut, du har inte gjort någonting idag. Du har inte bärt en enda pinne, Ali. Du är inte åh, jag klappar dig på magen. Pink till husen nu. Kissa. Precis när jag hade smörjt mig klart, precis, du vet, bytt om till pyjamasen, precis rört min bok och satt mig i soffan, så plingade till ett jätteviktigt mail. Det är annan dag påsk och den här influensan fick tydligen inte gå och njuta av kvällen. Okej, så nu ska jag sätta mig här och mila lite grann. Så får vi se när jag någonsin får gå och lägga mig. Jag är jättetrött nu. Vi ska gå upp tidigt imorgon för vi har andra planer imorgon. 7:30, 8:30. Okej, jag hoppas att det här tar en timme bara. Och då har jag en timme när jag måste gå och lägga mig och ta det lugnt. Såg ni förresten hur fint jag har fått här inne? Jag visade det i morse eller? Alltså nu är det lite stökigt igen för att jag har saker utslängda på golvet som har kommit och så. Men det är så fint. Okej, det verkar inte som att jag kommer bli klar anytime soon. Så jag tänker att jag jobbar. Och vi säger tack och adjö för idag. Jag hoppas att ni har tyckt att det var kul. Tack Acacia för att ni ville samarbeta med den här videon. Produkterna finns som sagt på Lyko. Tack för att ni tittade idag. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Som ni märker så har jag försökt börja vlogga lite mer. Och så länge ni tycker att de är roliga, trycker tummen upp, lämnar en kommentar, så lovar jag att fortsätta försöka vlogga lite mer. So that's all good. Vi hörs igen i min nästa vlogg.